Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigne er bröder. Aquí estamos otro domingo más. Och här är vi ännu en söndag morgon. Amén. Tenemos luz, así que estamos todavía contentos. Vi har fortfarande ljus här så vi är glada. Fortfarande glada. Pero cuando esté oscuro vamos a estar contentos, ¿no? Men då det är mörkt kommer vi vara glada då. Amén, cierto. Si nuestra alegría del Señor, pues sí podemos estar contentos aunque esté oscuro afuera, hermanos. För att alla sa amen här då vi frågade om vi är glada fastän det är mörkt, och då sa vi alla ja. Och då vi har Gud så är vi alltid glada fastän det är mörkt. Mm. Muchas veces, hermanos, pasamos por situaciones difíciles. Många gånger så passerar vi svåra tider i våra liv. Pasamos por dificultades, por problemas, por angustias. Det finns oftast mycket lidande och många problem som får en att bekymra sig. Y muchas veces esta angustia, estos problemas van haciendo que incluso los cristianos se vayan apagando. Och alla de här problem och bekymmer och lidande får tyvärr nog vissa kristna att slockna. El calor en el interior, el corazón ardiente, ¿verdad? Por el Señor, muchas veces las pruebas lo van haciendo irse apagando. Den här elden som han inombords som kristen, den här kärleken, och det händer att kristna att deras eld slocknar med lidande och problem. Porque si nos ponemos a mirar las pruebas, las angustias, ponemos a mirar los problemas, seguramente que nos vamos a ir apagando y enfriando. Pero si miramos al Señor, podemos recobrar las fuerzas y la valentía, hermanos. Detta händer såklart om man tittar på bekymren och problemen i sitt liv. Men om man har ögonen fästa vid Jesus, vid Herren, vår Gud, så kommer man finna ny kraft. Muchos cristianos incluso llegan a perder esta alegría de ver seguir al Señor, esta alegría de alabar al Señor, esta alegría de cantarle al Señor, porque van viendo los problemas más que al Señor. Tyvärr är det så att många av dessa kristna oftast bara tittar på sina problem, och deras glädje som de en gång hade i Kristus har slocknat på grund av problemen och bekymmer. Pero Dios siempre ha querido que su pueblo se apoye en Él y que Él sea la fortaleza y la fuente de alegría, incluso en los problemas difíciles. Men Gud har alltid velat att vi kristna, att hans folk ska se mot honom och finna kraft i honom. Podemos tomar fuerzas de Dios y sentirnos vencedores, hermanos, aún a través de las pruebas. Och vi kan finna kraft och styrka om vi tittar på Herren. Valentía, hermanos, de eso vamos a hablar en el día de hoy, el ser valientes, pero en el nombre del Señor, no valientes en nuestras propias fuerzas, no valientes en lo que nosotros sabemos, en lo que nosotros podemos, sino que valientes en el Señor. Det vi ska tala om idag är mod, och inte vår egna mod för att vi är starka eller för att vi är kraftiga eller liknande, men utan att ha mod i Herren. Valentía, hermanos, sentirnos valientes, sabiendo que Dios nos hace, como dice la Biblia, más que vencedores. Mod som det står i Bibeln att vi kommer att finna seger om vi är med Herren. Att finna mod i det. Valiente, hermanos, cuando las circunstancias nos dicen teme, está temeroso, está angustiado. Att finna mod då situationen säger frukta. Valiente cuando el mundo nos dice teme. Att vara modig då världen säger frukta. Valiente, hermanos, cuando la sociedad nos dice teme. Att ha mod då samhället säger frukta. Muchas cosas hacen que el hombre tema, que el hombre se sienta agobiado, se sienta angustiado. Det finns många saker som får en att frukta för problem och bekymmer i samhället. Pero si afirmamos del Señor, si nos acercamos al Señor, si tomamos fuerza de Él, podemos ir valientemente. Men om vi hittar styrka och finner kraft i Herren, så kan vi vara modiga. Hace algunas semanas leíamos el cántico de Moisés cuando cruzaban el Mar Rojo y cantaban alegremente por lo que el Señor ya había hecho. För en tid sedan så läste vi den här hymnen som folket som Guds folk då de får ut ur Egypten
och då de sjöng de här segersångerna. Pero es fácil cantar y dar victoria cuando la situación ya ha pasado, pero cuando estamos ante la situación, cuando el problema está delante de nosotros, ahí es más difícil. Det är lätt att sjunga segersånger och finna mod efter man har kommit över ett hinder eller ett problem i sitt liv. Men innan problemet då, det är svårare att sjunga segersånger innan man har kommit över problemet. Cuando el problema ya ha pasado, claro, nos sentimos aliviados, ¿verdad? Porque ya pasó, pero cuando estamos delante del problema, si no nos afirmamos en el Señor, hermano, pues perdemos la valentía. Det är som sagt var det väldigt lätt att finna mod och kraft efter att man har klarat ett problem. Men innan dess så står det att vi måste hålla oss vid Gud så vi kan vara modiga inför problemen. Un ejemplo de un joven valiente, ¿verdad? Es David. Ett exempel är då David, den unge David. El que iba a ser el rey, ¿verdad? El rey de Israel, ¿verdad? Cuando era pequeño, ¿verdad? Cuando se enfrenta a Goliat, él demuestra valentía. Den här David då, som skulle senare bli kung av Israel. Och exemplet är då David möter jätten Goliat. Och då visar han modighet framför. Un jovencito, ¿verdad? Un joven, un pequeño, no era un adulto, era un joven que cuidaba, era un pastor de ovejas y se enfrenta a un gigante, a Goliat. Och David var ingen ung man, eller han var ingen vuxen person då han mötte Goliat. Han var en simpel herde som vaktade sina får, men sen som fick då gå fram och gå emot Goliat. David demostró mucha más valentía que los soldados de batalla. David visade mycket mer mod än självaste soldaterna. Mucha más valentía que los soldados acostumbrados a estar en guerra, en lucha, en pelea, acostumbrados a ver sangre, a ver muerte. Y David, ¿verdad? Un pastor, demuestra mucha más valentía que todos ellos, siendo él un jovencito. Och David, då var vid så ung ålder visade han mer mod än själva soldaterna som var där. De som var vana vid blod och vid svett och vid ansträngning och döden. Men han som inte hade sett det tidigare visade mer mod än soldaterna. Porque ahora los soldados estaban temerosos. För nu så står det att soldaterna, de fruktade. Temerosos del gigante que venía todos los días a molestar al pueblo de Dios. De fruktade för den här soldaten, den här Goliat som kom varje dag för att förnedra dem. Los soldados estaban temerosos de lo que veían. Soldaterna de fruktade för det de såg. Temerosos de lo que escuchaban, las cosas que decía el gigante, lo que iba a hacer con ellos. De fruktade de saker och ting som talades om Goliat. Temerosos de lo que podía suceder, pero David no estaba temeroso. Soldaterna, de fruktade för de saker som kunde ske. Men David, han var inte rädd. Y él era un pastor, un joven pastor, un jovencito. Och han var en ung herde. ¿Cómo podía él estar valientemente pensando en luchar contra Goliat? Och hur kunde han då, den här unga herden, tänka sig att gå emot Goliat? No porque él era muy fuerte. Inte för att han var otroligt stark. No porque él fuera un guerrero que hubiera sabido pelear. Inte för att han hade varit ute i krig eller hade några erfarenheter i slagsmål. No porque era inteligente y hábil con las armas y podía usar la espada y la lanza, no. Inte för att han var klok och han var väldigt flexibel med sitt svärd eller något. Porque era valiente él. Men varför var han så modig då? Porque él se afirmaba en Dios. För att han höll sig vid Gud. Se afirmaba en Dios, él confiaba en que Dios lo podía ayudar. Han höll fast vid Gud. Han visste att han kunde tro och hålla sig fast vid Gud. Y otra cosa que David tenía es que era celoso de las cosas de Dios. Och en annan sak som David hade, det var att han var avundsjuk av Guds ting. Han var rädd om Guds saker då. Inte avundsjuk, rädd. No, sí, él cuidaba las cosas de Dios, tenía en alta estima. Han bevarade väl Guds ting. Tenía celo por las cosas de Dios, hermano. Él sabía que el gigante estaba hablando en contra del pueblo de Dios y estaba hablando en contra de Dios mismo. Han visste att folket talar emot Gud, att de talar emot Guds folk och att de förnedrade dem på många sätt.
Si vamos, hermano, a Primera de Samuel, capítulo 18. Primera de Samuel, capítulo 18, Om vi går till första Samuelsboken, verso 45 al 47. kapitel 18, från vers 45 till 47. Första Samuelsboken, kapitel 18, vers 45 till 47. No hay, no hay 45, 47. Vi har nog skrivit fel här, för det inte finns den här versen. Vers 17 är det. Kapitel 17. Capítulo 17. Första Samuelsboken, kapitel 17, vers 45 till 47. Dice así en el nombre del Señor, 45 al 47. Entonces dijo David al filisteo, tú vienes a mí con espada y lanza y jabalina, mas yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos, el Dios de los escuadrones de Israel, a quien tú has provocado. Jehová te entregará hoy en mi mano y yo te venceré y te cortaré la cabeza y daré hoy los cuerpos de los filisteos a las aves del cielo y a las bestias de la tierra. Y toda la tierra sabrá que hay Dios en Israel y sabrá toda esta congregación que Jehová nos salva no salva con espada y con lanza, porque de Jehová es la batalla, y él os entregará en nuestras manos. Y aconteció que cuando el filisteo se levantó y echó, solo al 47, disculpe. Första Samuelsboken, kapitel 17, vers 45 till 47. David svarade filisten: Du kom emot mig med svärd och spjut och lans. Jag kom emot dig i Herren Sebaots namn. Han är Gud för Israels här och som du har hånat. Herren ska denna dag överlämna dig i min hand och jag ska slå ner dig och ta huvudet av dig. Jag ska denna dag ge den filisteiska krigarnas döda kroppar åt himlens fåglar och jordens vilda djur, och hela världen ska förstå att Israel har en Gud. Hela denna skara ska förstå att det inte är genom svärd och spjut som Herren räddar. Striden är Herrens och han ska ge er i vår hand. Aquí vemos lo que habla, lo que dice el pequeño David. Och här ser vi vad lille David säger då. Y aquí dice en el verso 45, tú vienes a mí con espada y con lanza y con jabalinas, mas yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos. Och det står i vers 45: Du kom emot mig med svärd och spjut och lans. Jag kom emot dig i Herren Sebaots namn. Yo me pregunto, Och jag frågar mig själv, ¿podemos nosotros decir, hermanos, que nosotros cuando andamos, cuando caminamos en nuestra vida diaria, podemos nosotros decir que venimos en el nombre de Jehová de los ejércitos? och jag frågar mig själv då, om vi under problem och bekymmer, kan vi säga dessa ting som David säger? Att vi går i Herrens namn. Demuestra mi vida, hermanos, mis acciones, lo que yo hago diariamente, mi forma de actuar, que yo vengo en el nombre de Jehová de los ejércitos. Att säga till folket att det visar folket genom det sättet man är, hur man agerar och vad man säger, att man gör det i Herrens namn. Kan man säga det till folket? Ve la gente cuando me ve a mí en mi caminar diario, en mi escuela, en mi trabajo, en mis cosas, hermanos, que yo vengo en el nombre de Jehová de los ejércitos. Säg folket där ute att då man är i skolan, arbetet eller vart man är, att man går i Herren Sebaots namn. Demostramos los cristianos, hermanos, que venimos en el nombre de Jehová de los ejércitos, que somos un soldado del Señor. Demostramos con nuestra vida que estamos afirmaditos de Dios. Visar vi att vi går i Herrens namn då vi gör våra dagliga ting i våra liv. Me afirmo yo en Dios. Håller jag fast vid Gud? Aquí vemos que este pequeño David estaba afirmado en Dios. Dice, yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos. Yo vengo a ti en el nombre del Señor. El Señor nos va a ayudar, dice él. Él se afirmaba de Dios. Han säger David att han kom i Herren Sebaots namn. Att han kom emot den här personen med Herren. Och kan vi då säga detta? Kan vi också säga detta till personerna utanför? David podía decir esto porque él caminaba en los caminos que Dios quería que él anduviera. David kunde göra det här för att han gick i de vägarna som Gud ville att han skulle gå i. Entonces la pregunta es,
Es mi vida recta ante Dios para que yo pueda decir con valentía, voy contra las pruebas porque el Señor está al lado mío y el Señor me está respaldando. Så kan jag då går jag i, har jag den där rättfärdiga mallen i mig som visar att jag går i Herrens namn? Kan vi gå likadant? Porque la valentía, el principio del ser valiente como cristiano es afirmarse del Señor, es caminar en el camino que el Señor quiere para poder ir en valentía. Kan vi vara så modiga att säga någonting så här för folket? Att vara i Herrens namn är att hålla sig fast vid han och göra hans gärningar. Mm, Göra det han vill. Para poder ir en valentía contra las pruebas, hermanos, tenemos que tener un corazón como Dios quiere que sea nuestro corazón. Nuestra actuación tiene que ser como Dios quiere que sea. För att ha det här modet så måste vi ha ett hjärta som följer det Herren vill för oss. Den planen som han har förberett för oss. El corazón de David era un corazón aprobado por Dios. Davids hjärta är ett hjärta som varit prövad utav Gud. Dios conocía el corazón de este joven pastor, ¿verdad? Y lo respaldaba. Gud visste hur Davids hjärta var, vart han hade sitt hjärta, och han stöttade honom. Han var med honom. Roguemos, hermano, a Dios que Dios nos ayude en nuestro corazón, en nuestra vida diaria, que nos cambie lo que es malo en nosotros y nos ponga el corazón que Dios acepte. Låt oss allihopa då ta och be till Herren, att be att han kommer med till oss och visa oss hur vi ska göra, hur vi ska agera och vad vi ska säga. Que vivamos una vida que agrade a Dios, hermanos, y que Dios nos respalde en cada situación que tengamos que afrontar. Så att vi har ett liv med Gud i hans vilja, så att han kan vara med oss i allt det vi gör. Si vamos a 1 de Samuel, capítulo 16, verso 7. Om vi går till första Samuelsboken kapitel 16, vers 7. Vemos aquí que Samuel anda buscando un rey para Israel, porque Saulo había sido desechado. Och vi ser här att Samuel andaba buscando. och då ser vi här att Samuel letar efter en kung som skulle kunna ta över Israels folket. Porque el rey que tenían había sido desechado por Dios. Dice el 16, capítulo 16, verso 1, dice que ya había sido el rey desechado. Och då letar de en ny kung för att den förra kungen de hade Gud tagit bort från dem. Det står i första Samuelsboken kapitel 16, vers 1. Står det. Si vemos el capítulo 16, verso 1, dice, dijo Jehová a Samuel, ¿hasta cuándo llorarás a Saúl, habiéndolo yo desechado, para que no reine sobre Israel? Llena tu cuerno de aceite y ven, te enviaré a Isaías de Belén, porque de sus hijos me he proveído de rey. Te enviaré a Isaí para que busque un rey, ¿verdad? El rey Saúl había sido desechado. Y vemos en el verso 7, perdón, hermano, el verso 7 dice, y Jehová respondió a Samuel, no mires a su parecer ni a lo grande de su estatura, porque yo lo desecho, porque Jehová no mira lo que mira el hombre, pues el hombre mira lo que está delante de sus ojos, pero Jehová mira el corazón. Och första Samuelsboken kapitel 16, vers 1, så ser vi då de tog bort den förra kungen Saul. Och då står det, Herren sade till Samuel, hur länge tänker du sörja över Saul? Jag har ju förkastat honom, så att han inte kan vara kung över Israel. Fyll ditt horn med olja och ge dig av. Jag ska sända dig till Betlehemiten Isai, ty en av hans söner ska jag utse åt mig till kung. Och då var det då de letade efter den nya kungen då. Och så om vi går till vers 17. Vers 7. Så står det följande. Men Herren sade till Samuel, se inte på hans utseende och på hans resliga gestalt, ty jag har förkastat honom. Ty det går inte efter vad en människa ser. En människa ser det som är för ögonen, men Herren ser till hjärtat. Aquí dice, hermano, que Dios no ve la apariencia de la persona, si se viste así, se viste así, si se peina de esta forma, se peina de esta otra forma, si es bajito o muy alto. No, el Dios ve solamente el corazón.
Här står det att Gud inte ser på hur man klär sig, hur man har frisyren, om man har ny frisyr varje dag eller om man har nya kläder varje dag. Han tittar inte på sånt, han tittar på hur hjärtat är. Han ser hjärtan. Y aquí vemos en el verso 7, ¿verdad? Que Dios había visto el corazón, ¿verdad? Por eso luego eligen a David como rey. Och här ser vi då att de sökte efter en kung och Gud sa att han ser hjärtan och inte hur människan ser ut. Och då blir då David kung senare. Dios mira el corazón, hermano. Gud ser hjärtan, Caminando con Dios. gåendes med Gud. Un corazón de una persona que va en los caminos de Dios. Han ser hjärtan som går bredvid Gud, som går med Gud i hans stigar. Alguien que va en los caminos de Dios se puede sentir respaldado en cualquier situación. Någon som går i Guds ljus, som går i hans vägar, kan finna styrka och hopp i Herren. Si nosotros caminamos con Dios, hermano, si nuestro corazón está, ¿verdad? Como Dios lo quiere que esté, pues podemos ir en valentía contra las pruebas, hermano. Om ni har hjärtan i Guds vägar, om ni gör det Gud vill, så kan ni vara modiga i Herren. En el nombre de Jehová de los ejércitos podemos ir valientemente contra los problemas. I Herrens namn så kan vi gå frimodigt ut till folket. Pero tenemos que estar seguros, hermano, que nuestro corazón está conforme a lo que Dios quiere. Men vi måste vara väldigt säkra på om vi går den vägen som Gud vill att vi går. Que seamos un discípulo del Señor, que seamos un seguidor del Señor. Så att vi är en av Guds lärjungar, en av Guds folk. Muchos hoy en día religiosos cristianos, ¿verdad? Que van a las iglesias y no tienen el corazón de seguir al Señor en todas las situaciones. Det finns många personer, religiösa personer som går till deras kyrkor men inte med ett rent hjärta. Un corazón que siga a Cristo con amor. Inte med ett hjärta som följer efter Kristus. Muchos niegan con su propio testimonio del día a día, niegan a Jesucristo. Många personer på sitt sätt att vara nekar Gud, Jesus gång på gång. Y esto es terrible, hermano, creer que uno está respaldado por el Señor cuando realmente ha sido desechado por el Señor. Och det är väldigt hemskt det här, för att det finns många som tror att de går rätt, att de har Gud med sig, men i själva verket är det så att Gud är inte med dem. El ejemplo que está aquí, ¿verdad? Vemos que Saúl ha sido desechado, aunque había sido nombrado rey por Dios. Dios mismo lo había nombrado rey, pero luego es desechado por ser desobediente. Och ett exempel är då Saul som var kung men som vart borttagen av Gud. Han vart vald utav Gud men sen vart han borttagen av Gud just på grund av detta. Si vemos a Saúl, ¿verdad? Dios lo ayuda cuando lucha contra los amonitas, ¿verdad? Saúl es ayudado contra ese ejército de los amonitas y los derrota. Eso sale en Samuel capítulo 11. Och om vi tittar i Sauls liv så ser vi att Gud hjälpte han i striden mot armoniterna och att han fick kraft i Herren. Y Dios lo ayuda y vence y lucha y gana contra todas estas personas. Och då ser vi att med hjälp av Gud så vinner Saul alla sina strider och krig mot hedniska folk och andra nationer. Primera de Samuel, capítulo 13, no lo vamos a leer. Vemos que ahí que lucha Saúl contra quién, contra los filisteos. Och vi kan läsa i Sí, pero no lo vamos a leer. Okay, vi kan läsa i sí, Primera de Samuel, capítulo 13 habla de la lucha contra los filisteos. Och vi ser vi ska inte läsa det nu, men vi kan se i första Samuelsboken kapitel 13 och där så ser vi då de går i krig mot filisterna. Men vi ska inte läsa det idag, ni kan läsa det hemma själva. Vemos que las luchas que él tiene, Dios lo está apoyando. Och vi ser att de krig och kamper han hade fick han hjälp utav Gud. Pero después, ¿qué vemos? ¿Qué ocurre? Men sen, vad händer då efter det? Vad är det som sker? Saúl es desobediente. Saul, han går emot Gud. Han lyder inte Gud. Saúl no hace lo que Dios le dice. Han gjorde inte det. No hace lo que Dios le dice. Han gjorde inte det Gud sa det till honom. Y por eso Saúl es desechado, hermano. Och det är därför Saul vart förkastad som kung. Por desobedecer a Dios. För att han inte lydde Gud.
Dios le dice, tienes que ir, por ejemplo, cuando lucha contra el pueblo de Amalek. Dios le dice, tienes que ir y destruir a todo este pueblo. Så, och det Gud sa då var att han skulle till folket Amalek och förstöra allting som fanns där. No deje a nadie vivo, le dice el Señor. A nadie dejes vivo. Gud säger att han inte ska ha någon levandes därifrån. Y que no guarde nada para sí. Que Och att han destruya inte todo. sparar någonting eller tar någonting därifrån och ta hem det. Pero ¿qué hace este rey Saúl? Men vad gör Saul då? Perdona la vida al rey de Amalek. Han förlåter kungen av Amalek. El rey Agag es perdonado por Saúl. Den här kungen vart förlåten av Saul. ¿Y de dónde viene este pueblo de Amalek? ¿De dónde vienen ellos? Men vart kommer den här folket från Amalek? Vart är det de tillhör? Los amalecitas eran descendientes de Elifaz, que era el hijo mayor de Saúl. Och de här Amalekiterna, de var efterkommaren av Elifaz, som var den största sonen av Esau. Esaú fue el padre, ¿verdad?, de los edomitas, como vimos la semana anterior, ¿verdad?, que estaban en contra de Dios, que no dejaron pasar al pueblo de Israel, ¿verdad?, los edomitas. Estos eran emparentados, ¿verdad?, porque también eran hijos de Esaú. Och vi läste förra gången att folket av Esau, de gick emot Guds folk. De ville inte ha någonting med dem att göra. De lät inte ens dem gå över sitt land utan att ta någonting. Así que este pueblo de Amalek, ¿verdad?, también eran descendientes de Saúl, también estaban en contra del pueblo de Dios. Och de här personerna, de här amalekiterna, de var emot Guds folk. De var från Esaus stam och de var alla emot Guds folk. Y tenían lucha contra los judíos, ¿verdad?, desde siempre. Och de har haft krig och slag mot judarna under väldigt lång tid. Tenían lucha contra los hijos de Jacob, ¿verdad? De hade mycket krig mot Jakobs efterkommare. Si vemos en Samuel, 1 Samuel capítulo 15, verso 3. Om vi går till första Samuelsboken kapitel 15, vers 3. Vemos lo que Dios le dice a este rey desobediente, a Saúl. Och så ser vi vad Gud säger till den här olydiga kungen Saul. Y este rey creía que Dios estaba respaldándolo, ¿verdad? Y hasta este momento Dios lo está respaldando, pero después cuando él hace en contra de Dios, Dios deja de respaldarle. Och Saul trodde att Gud var med honom, och det var Gud. Han var med honom då han var lydig, men då han felade så var han inte med Gud längre. Dice el verso 3, 15:3, primera de Samuel. Ve, pues, y hiere a Amalek y destruye todo lo que tiene, y no te apiades de él. Mata hombres, mujeres, niños y aún a los de pecho, vacas, ovejas, camellos y asnos. Drag ut och slå amalekiterna och utplåna allt de har. Skona dem inte utan döda både män och kvinnor, barn och spädbarn, nötboskap och får, kameler och åsnor. El pueblo de Amalek era un pueblo malvado. Och det här folket, amalekiterna, de var en väldigt hednisk folk. Que estaba en contra del pueblo de Dios. De var emot Guds folk. Y Dios quería proteger a su propio pueblo, al pueblo de Dios, ¿verdad? Por eso le dice, destruye a todos. Och Gud ville skydda sitt folk, israeliterna, och det är därför han sände ut dem att utplåna allt detta motstånd, amalekiterna. Destruyelos a todos, ¿verdad? Att slå ut alla, att utplåna alla. Y luego va a la batalla y luchan y pelean, y vamos al verso 8-9 y dice así: y tomó vivo a Agag, rey de Amalek, pero a todo el pueblo mató a filo de espada. Y Saúl y el pueblo perdonaron a Agag, y a lo mejor de las ovejas y del ganado mayor, de los animales engordados, de los carneros y de todo lo bueno, y no lo quisieron destruir, mas todo lo que era vil y despreciable destruyeron. Och efter att Saul går i krig mot de här amalekiterna, så står det följande i första Samuelsboken kapitel 15, vers 8-9. Han tog Agag, Amaleks kung, levande till fånga och förgjorde allt folket med svärd. Men Saul och folket skonade Agag och det bästa och det näst bästa av fåren, nötboskapen och lammen, kort sagt allt som var av värde.
Det ville de inte ge till spillo. All boskap däremot som var dålig och värdelös gav det till spillo. Aun cuando Dios en el verso 3 le dice, destruye todo, no dejes nada, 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 él hace lo contrario y se sentía valiente porque Dios le había dado una misión y él iba valientemente a luchar, pero él no obedece lo que Dios le dice. Fastän Gud sa han i vers 3 det han skulle göra, att han skulle utplåna allting som fanns under malekiternas hand, så gick han frimodigt i krig mot det här folket, men han lydde inte Gud i det han sa. Mataron a filo de espada a muchos, pero al rey lo dejó libre, lo dejó vivo, ¿verdad? Y dice aquí, a lo mejor de las ovejas y lo mejor del ganado, lo mejor que podía dejar, lo dejó vivo y se lo dejó para ellos. Och det står att han tog död på allt folket. Det var mycket folk som han utplånade, men inte kungen och det som var av värde. Här står att det var fåren, nötboskapet och lammen. Muchas veces lo que vemos, hermanos, nos llama mucho, con mucho más fuerza que el llamado de Dios en nuestras vidas. Många gånger då det saker man ser är mycket mer frestande än det Gud säger att vi ska göra. Es mucho más, se ve más bonito las cosas que vemos, que podemos tocar, que las bendiciones espirituales que Dios nos tiene preparadas. Det är vackrare att se på saker och ting man kan känna och se med sina egna ögon än det saker som Herren ger oss eller säger till oss. Aquí tenemos el ejemplo, ¿verdad?, de un rey que se sentía valiente, que fue valientemente a luchar, pero él no tenía el respaldo de Dios, porque él no era obediente a Dios. Här ser vi ett exempel på en kung som gick ut i krig frimodigt, men han hade inte Gud med sig. ¿Cuántos cristianos dicen y cantan y hablan de victoria, hermano, y sus vidas no están reflejando que están caminando en los caminos de Dios? Hur många kristna idag finns det som sjunger och som jublar i segersånger och liknande, men de gör inte det Gud vill? Y hoy se habla mucho esto de enseñar que tiene que caminar en victoria, que vaya de victoria en victoria, pero no se enseña que tiene que ir afirmado de Dios, que tiene que ir en los caminos de Dios. Det talas mycket om nu för tiden om att det finns en seger i Herren, att Herren kommer att segra, att han har redan segrat, men ingenting om att man måste hålla sig fast vid Guds ord. Pero claro que sí, podemos andar en victoria si estamos afirmados al Señor. Men det är klart att vi kan finna seger och vi kan vara glada och glädja oss i segern. Podemos ir con valentía contra las pruebas, pero si estamos afirmados de Dios. Vi kan gå med mod mot problemen, men bara om vi håller oss till Gud. Y Dios nos respalda. Och Gud kommer att hjälpa oss. Pero si no estamos en los caminos de Dios, pues Dios no nos respalda. Igual como a Saúl no lo respaldó Dios. Men om vi inte följer Guds vilja, så kommer det ske likt Saul, att Gud inte kommer att vara med dem. Dice en el verso 11. Det står i vers 11. 10 y 11, y si vemos. Verso 10 y 11 dice, y vino palabra de Jehová a Samuel diciendo, me pesa haber puesto por rey a Saúl, porque se ha vuelto en pos de mí y no ha cumplido mis palabras. Och om vi läser 10 och 11. Då kom Herrens ord till Samuel. Jag ångrar att jag har gjort Saul till kung. Ty han har förvänt sig ifrån mig och inte utfört mina befallningar. Det bedrövade Samuel och han ropade till Herren hela den natten. Me pesa haber puesto por rey a Saúl porque se ha vuelto en pos de mí. ¿Cuántos cristianos se van en contra del Señor por no seguir los caminos del Señor, lo que Dios le ha dicho? Jag ångrar att jag har gjort Saul till kung. Hur många kristna idag går denna text till att de genom att inte göra Guds vilja så är Gud inte med dem. Dios dice que ya le pesaba haber puesto a este rey. Det står här att Gud ångrade det. Att han ångrade, han tyckte att det var ingen bra idé där. Eller han ångrade sig att ha Saul som kung. Dice el verso 22, cuando Samuel, ¿verdad?, enfrenta a Saúl. Det står i vers 22 då Samuel går emot Saul. Cuando Samuel, ¿verdad?, puede ir y hablar con este rey, ¿verdad? ¿Qué le dice Samuel? Dice, y Samuel dijo, se complace Jehová tanto en los holocaustos y víctimas como en que obedezca a las palabras de Jehová. Ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios y el prestar atención que la grosura de los carneros. Och här står det i vers 22, det Samuel säger till Saul. Har Herren
Då sade Samuel: har Herren samma glädje i brännoffer och slaktoffer som att man hör Herrens röst? Se, lydnad är bättre än offer och hörsamhet bättre än det feta av baggar. Ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios, dice aquí este versículo. Sí. Obedecer al Señor, hermano. Se, lydnad är bättre än offer och hörsamhet bättre än det feta av baggar. Det är bäst att lyda Gud. Obedeciendo a Dios podemos ir en valentía, pero si no, no, hermano. Att genom att lyda Gud så kan vi gå frimodigt, vi kan gå modigt fram. Pero Saúl se dejó llevar por lo que veía, porque eran lo más grande, ¿verdad? Lo más bonito de los animalitos, se dejó llevar. Y también se dejó llevar por los que lo rodeaban a él. Och Los soldados que estaban con él, dejó que los soldados hicieran como ellos querían. Och Saul, genom att inte lyda och låta sig frestas utav det ting han såg, det vackra ting, de här nötboskapen, de kanske var riktigt feta, och han lät sig föras av folket, av soldaterna han hade också. Él obedeció más lo que veían los soldados que estaban con él, que querían tomar para sí lo que sobraba, ¿verdad? Lo que estaba hermoso. Y no quiso seguir lo que Dios le había dicho. Han accepterade hellre det soldaterna ville. De ville ha dessa ting, dessa vackra nötsboskapen och allt det som var värde efter det här slaget, än att lyda Gud. Dice el verso 24, hermanos. Det står i vers 24. Entonces Saúl dijo a Samuel: yo he pecado, pues he quebrantado el mandamiento de Jehová y tus palabras, porque temí al pueblo y consentí a la voz de ellos. Perdona pues ahora mi pecado. Hizo lo que los demás querían, hermano. Saul sade till Samuel: jag har syndat genom att inte lyda Herrens befallning och dina ord. Jag fruktade för folket och lyssnade till dem. Och Saul gjorde då det folket ville. Dice aquí, temía al pueblo y consentía la voz de ellos. Temía a los que estaban, eran muchos soldados, ¿verdad? Y ellos querían tomar botín, querían tomar ganancia. Han fruktade sina soldater. Han fruktade folket som ville ha dessa ting som fanns i den här andra kungens beslag då. Hizo lo que los demás querían, hermano. Han gjorde det de flesta ville. No quiso ir en contra de la corriente. Han ville inte gå emot strömmen, så att säga. Es que todo el pueblo quería tomar botín de guerra, ¿verdad? Para ellos. För hela folket ville ha nya saker till sitt ägo. De ville ha fler saker i sitt ägo. No porque toda la gente, hermanos, piense de una forma es que está bien. Bara för att de flesta tycker att det är så, är det inte bra. Är det inte rätt. Es que todos piensan que así es lo mejor, pero si Dios no lo ha dicho, pues no es lo mejor. Folket tror att det är det bästa, men Gud vet att det inte är det. No porque todos hayan pensado que era mejor guardar los animales, ¿verdad? Estuvo bien eso. Inte för att ta och spara de här boskapen var det bästa. För att han följde folket så var han bestraffad. Lo único que está bien, hermano, es lo que dice la Biblia. Det enda som är bra är det som står i Bibeln. La única forma de actuar agradablemente a Dios es actuar conforme a lo que dice la Biblia, hermano. Det enda sättet att agera på rätt sätt är att agera enligt Bibeln. No lo que a mí se me ocurre, no que lo que a mucha gente se le ocurre, sino que lo que dice la Biblia, hermano. Inte det som folket tycker att det är bra eller det de vill ha är det bästa. Det är att agera efter Guds vilja, efter ordet. Lo que som Dios är det nos ha bästa. dicho, eso tenemos que hacer, hermano. Det Gud har sagt till oss, det måste vi göra. No lo que todos quieren. Inte det de flesta vill. La Biblia dice que el camino de Dios es un camino angosto. Det står, Bibeln säger att vägen till Gud är en väldigt smal väg. Un camino angosto que está solamente dicho por lo que está aquí en la Biblia, hermano. En smal väg som endast står i Bibeln. No por las costumbres nuevas, no por las nuevas modas, sino que por lo que dice Dios. Inte genom de nya moden eller de nya traditioner och liknande ting, men utan det som Gud har sagt till oss. ¿Quiero agradar a Dios o quiero agradar a los hombres? Vill jag ta och följa Herren eller vill jag följa folket?
Hermano, estas palabras son fuertes, pero si uno quiere caminar en victoria, hermano, tiene que caminar en el camino angosto del Señor. Dessa är väldigt hårda ord, men om man vill följa Herren så ska man inte följa folket, men enbart Guds ord. Necesita tener un corazón que agrade al Señor. Man måste ha ett hjärta som är med Gud. Por mucho que uno proclame victoria, por mucho que uno proclame que va en victoria y en valentía en las circunstancias, si no va caminando por el camino angosto, Dios no lo va respaldando. Det spelar ingen roll hur mycket man sjunger om segersånger eller om man säger att man finner seger. Om man inte går i Guds vilja så kommer ingenting att ske, inget bra att ske. Tenemos que buscar a Dios cada día, hermanos. Vi måste följa Gud varje dag. Buscar a Dios cada día. Söka efter Gud varje dag. Veamos qué dice 1 Tesalonicenses capítulo 2, versos 3 y 4. Om vi går till första Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 3-4. Första Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 3 och 4. 1 Tesalonicenses 2, 3 y 4. Dice así, porque nuestra exhortación no procedió de error ni de impureza ni fue por engaño, sino que según fuimos aprobados por Dios para que se nos confiase el Evangelio, así hablamos, no como para agradar a los hombres, sino a Dios que prueba nuestros corazones. Första Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 3-4. Bakom våra predikan ligger inte villfarelse, orena motiv eller onda avsikter. Eftersom Gud har ansett oss värdiga att anförtros evangeliet talar vi som vi gör. Inte för att vara människorna till lags utan för att behaga Gud som prövar våra hjärtan. Lo voy a leer de nuevo, hermano. Dice, porque nuestra exhortación no procedió de error, ni de impureza, ni por engaño, sino que según fuimos aprobados por Dios, para que se nos confiase el Evangelio. Así hablamos, no para agradar a hombres, sino a Dios, que prueba nuestros corazones. Vi läser en gång till. Bakom våra predikan ligger inte villfarelse, orena motiv eller onda avsikter. Eftersom Gud har ansett oss värdiga att anförtros evangeliet talar vi som vi gör. Inte för att vara människorna till lags, utan för att behaga Gud, som prövar våra hjärtan. Dios, hermano, nos confió el Evangelio a cada uno de los que estamos aquí. Gud har anförtrott evangeliet till alla oss som är här. Y nosotros tenemos que llevar la palabra pura a las demás personas que están en angustia, en dificultades, para que ellos puedan conocer a Dios, pero no para agradarlos a ellos, sino que agradar a Dios. Och vi måste ta och sprida detta budskapet till folket som är i lidande, som har problem och bekymmer i sitt liv, som behöver utav Gud. Men inte för att behaga dem, men för att behaga Gud. Imagínense, hermano, hoy en día se usa mucho esto. Si alguna persona está en dificultad, de verdad, la gente dice, Dios lo va a ayudar, Dios lo va a bendecir, pero no se le dice, mire, usted tiene que volverse de su camino malo, usted tiene que aceptar a Jesucristo, tomarse de Él, y Dios lo va a ayudar. Muchos se dicen hoy en día que Dios lo va a ayudar sin volverse a Jesucristo. Och det finns många personer nu för tiden som säger att Gud kommer att hjälpa er om man har problem eller bekymmer i sitt liv. Men man säger inte att man måste gå en annan väg, att man måste ta och inte följa de gamla vägarna man gick, att man måste omvända sig och följa Gud med rent hjärta. Es mucho más fácil decirle, ¿verdad? Dios lo va a bendecir, Dios lo va a ayudar en su problema. Es mucho más fácil decirle así que decirle, mire, su camino está mal porque usted está pecando. Usted no tiene a Jesucristo en su corazón y usted necesita a Jesucristo. Det är såklart mycket lättare att säga att Gud kommer att hjälpa er än att säga att ni måste omvända er och gå den rätta vägen och inte följa människan och inte säga till dem att saker som folket tycker om att höra. Porque aquí dice, no para agradar a los hombres, sino a Dios, que prueba nuestros corazones. För det står att inte för att vara människorna till lags, utan för att behaga Gud som prövar våra hjärtan. Muchos buscan el lado populista como Saúl, ¿verdad? Saúl. Que la gente los apoye. Det är många personer som följer den vägen som är mest
behaglig för folket. Y se habla mucho de esto, de ser valiente, ¿verdad? En el Señor, pero no se habla del otro lado. Man talar mycket om att man ska gå frimodigt i Herren, men inte att följa hans stadgar. Si vamos a Gálatas capítulo 1, verso 9 y 10. Om vi går till Galaterbrevet kapitel 1, vers 9-10. Galaterbrevet. Como antes hemos dicho, también ahora lo repito, si alguno os predica diferente evangelio del que habéis recibido, sea anatema. Pues, ¿busco ahora el favor de los hombres o el de Dios? ¿O trato de agradar a los hombres? Pues si todavía agradara a los hombres, no sería siervo de Cristo. Galaterbrevet kapitel 1, vers 9-10. Det vi redan har sagt säger jag nu än en gång. Om någon predikar evangeliet för er i strid med vad ni har tagit emot, så ska han vara under förbannelse. Är det människor jag nu försöker få på min sida, eller Gud? Eller försöker jag ställa mig in hos människorna? Om jag fortfarande ville vara människor till lags, skulle jag inte vara Kristi tjänare. Tenemos que predicar el evangelio, hermanos, contarle a la gente que puede ir valientemente, pero afirmados del Señor. Vi måste säga till folket att vi kan gå frimodigt bland folket, men de måste ha sitt hjärta i Gud. Pero hoy día la gente trata de agradar a los hombres, ¿verdad? Y se les dice que vayan valientemente contra las luchas, pero no se les da el otro lado, hermano. Man säger nu för tiden mycket att man kan vara glad i Herren, man kan finna frid i Herren och liknande ting, men inte att de måste ha sitt hjärta med Gud, med Guds vilja. Sigamos a Dios cada día, hermano. Busquemos a Dios cada día. Caminemos el camino angosto con el Señor y Él nos va a respaldar. Låt oss gå och låt oss söka efter Gud varje dag, så att vi inte faller ur den här trånga stigen, utan att vi går med Gud varje dag i våra liv. Si nuestra vida agrada a Dios, om våra liv glädjer Gud, si Dios es lo primero en nuestras vidas, om Gud är det första i våra liv, si las cosas del mundo y lo que vemos no son lo principal en nuestras vidas, sino que las bendiciones de Dios, entonces podemos ir con valentía, respaldados por Dios. Om det ting utav Gud är det första i våra liv, om vi tar vara på det, så kommer vi kunna gå frimodigt med Gud. Si el Señor Jesús es nuestro Señor, verdadero Señor, ¿verdad? El que nos guía, entonces podemos caminar valientemente. Om Jesus är vår Herre, vår verkliga Herre som leder oss, då kan vi gå modigt med Gud. Y si vamos afirmados de Dios, ¿verdad? No temamos, hermanos, a las cosas que el mundo teme. Och om vi går med Gud, så behöver vi inte vara rädda för de saker som finns i världen. Afirmémonos de Dios, hermanos. Låt oss ha stadga i Gud. Dice Isaías capítulo 8. Och det står i Jesaja kapitel 8, vers 11. 8:11. Jesaja kapitel 8, vers 11-14. Dice aquí, hermanos, Isaías capítulo 8, verso 11 al 14. Isaías 8, 11 al 14. Porque Jehová me dijo de esta manera con mano fuerte y me enseñó que no caminase por el camino de este pueblo, diciendo: no llaméis conspiración a todas las cosas que este pueblo llama conspiración, ni temáis lo que ellos temen, ni tengáis miedo. A Jehová de los ejércitos, a Él santificad, y sea Él vuestro temor, y sea Él vuestro miedo. Entonces Él será por santuario, pero a las dos casas de Israel por piedra para tropezar, y por tropezadero para caer, y por lazo y por red al morador de Jerusalén. Jesaja kapitel 8, vers 11-14. Så sade Herren till mig, när hans starka hand var över mig, han varnade mig för att vandra på detta folks väg och sade: kalla inte för svärning allt det detta folk kallar för sammansvärjning. Frukta inte vad det fruktar, och bäva inte för det. Håll Herren Sebaot helig. Låt honom vara er fruktan, och det ni bävar för.
Han ska vara en helgedom, men för Israels båda hus ska han vara en stötesten och en klippa till fall och för Jerusalems invånare en snara och en fälla. Dice el verso 13, a Jehová de los ejércitos, a él santificad, sea él vuestro temor y sea él vuestro miedo. No tema las cosas del mundo, dice el Señor, tema al Señor solamente. Och i vers 13 så står det: Håll Herren Sebaot helig, låt honom vara er fruktan och det ni bävar för. Och det vill säga att vi inte ska frukta de ting som finns i världen, men att vi ska frukta Herren. Aquí Dios le está diciendo, ¿verdad? No, no teman como temen las demás personas, no tengan miedo como tienen miedo los que no conocen al Señor. Här står att man inte ska frukta de saker och ting som andra fruktar. Man ska inte vara rädd för de ting som finns i världen, men man ska vara rädd om Gud. Tema a Dios, dice aquí, no tema al mundo. Här står det att frukta Gud och inte för världen. Caminando por este camino angosto, hermano, no tenemos que tener miedo al mundo. Och om vi går den här väldigt trånga gången så behöver vi inte vara rädda av världen. Así que yo le insto, hermano, que caminemos por el camino angosto que Dios nos tiene y que hagamos del Señor, ¿verdad?, nuestra fortaleza. Och jag uppmanar er att inte frukta världen, men frukta Herren och gå den här trånga stigen med honom. Aquí Isaías, ¿verdad?, está diciendo que no tengamos que tener miedo a ninguna cosa, sino que solamente al Señor. Här säger Jesaja att vi inte ska frukta någonting förutom Herren. Y así debería ser para el creyente, hermano. Och så borde det vara för den troende. El creyente que está firmado del Señor, pues no tiene que temer. Den troende som följer Herren behöver inte frukta. Aunque el mundo tema, esté asustado, tenga problemas y angustia, el creyente no tiene que temer. Fastän världen har problem och bekymmer och alla fruktar någonting, så behöver man inte frukta för att man är med Herren. El creyente. Den troende. Y para terminar, hermano, el Salmo 3. Och för att avsluta så läser vi i Psalm 3. Dice aquí mi Biblia que esta es una oración matutina de confianza en Dios. La confianza en Dios expresada en este Salmo 3 de la mañana. Tredje psalm kapitel 3 är då en morgonbön som är om att ha stadga i Herren, att man ska ha tillit. Vamos a leer el Salmo 3, hermanos, no es muy largo. Vi ska läsa hela psalmen, hela kapitlet, den är inte så lång. Dice así: oh Jehová, cuántos se han multiplicado mis adversarios, muchos son los que se levantan contra mí, muchos son los que dicen de mí, no hay para él salvación en Dios, mas tú, Jehová, eres escudo alrededor de mí, mi gloria y el que levanta mi cabeza. Con mi voz clamé a Jehová y él me respondió desde su monte santo. Yo me acosté y dormí y desperté porque Jehová me sustentaba. No temeré a 10 millares de gente que pusieran sitio contra mí. Levántate, Jehová, sálvame, Dios mío, porque tú heriste a todos mis enemigos en la mejilla. Los dientes de los perversos quebraste. Las salvaciones de Jehová sobre tu pueblo sea tu bendición. Psaltaren 3. En psalm av David när han flydde för sin son Absalom. Herren, hur många är inte mina fiender? Många reser sig mot mig. Många säger om mig, det finns ingen frälsning för honom hos Gud, Nesela. Men du, Herren, är en sköld runt omkring mig. Du är min ära, du lyfter upp mitt huvud. Jag ropar högt till Herren och han svarar mig från sitt heliga berg, Sela. Jag lade mig och somnade. Jag vaknade igen, ty Herren håller mig uppe. Jag fruktar ej för skaror av många tusen som ansätter mig från alla sidor. Stå upp, Herre, fräls mig, min Gud. Du slår alla mina fiender på kinden. Du krossade ogudaktigas tänder. Hos Herren finns frälsningen. Låt din välsignelse komma över ditt folk, Sela. Muchas veces no hemos sentido nosotros así, hermano. Många gånger så har vi nog kanske känt så här. Como dice el comienzo del Salmo 3, Jehová, cuántos se han multiplicado mis adversarios, cuántas pruebas, cuántas angustias, cuántas dificultades tengo. Som i vers 2 säger, Herre, hur många är inte mina fiender? Många reser sig mot mig. De har otroligt många problem och bekymmer i sina liv. Hur många av oss har inte känt någonting sånt? Y cuántas veces no hemos sentido nosotros que la gente piensa como en el verso 3 en sueco, 2 en español. Muchos son los que dicen de mí, no hay para él salvación en Dios.
que Dios no lo ha ayudado, que Dios no te ha protegido. Muchas veces hemos sentido de esta forma, hermanos. Hur många gånger har vi inte känt att det som står i vers 3, många säger om mig, det finns ingen frälsning för honom hos Gud. Hur många har inte tänkt på liknande sätt, att folket inte tror på en. Pero dice el verso 3 aquí, mas tú, Jehová, eres escudo alrededor de mí, mi gloria y el que levanta mi cabeza. Que sea Dios, hermano, el que nos levante la cabeza, que nos haga sentir valientes, hermano, contra las luchas, valiente contra las dificultades, valiente contra las aflicciones. Men så som det står i vers 4, men du, Herren, är en sköld runt omkring mig. Du är min ära, du lyfter upp mitt huvud. Gud är den som ger oss styrka och stadga. Gud är den personen som vi går till då vi har problem och bekymmer. Dice el verso 3, mas tú, Jehová, eres escudo alrededor de mí. Es Jehová el que es el escudo nuestro. No somos nosotros con nuestra fuerza las que vamos valientemente, sino que es el Señor el que nos hace ir confiados. Men du, Herren, är en sköld runt omkring mig. Det är Gud som skyddar oss, som bevarar oss, inte oss själva med vår egna kraft. No vayamos nosotros en nuestra propia fuerza, hermano. Låt oss inte gå med vår egna kraft. Vamos en la fuerza del Señor. Låt oss gå i Herrens kraft och finna mod. Tomemos fuerza, hermano, como dice este salmo. Dice en el verso 6, no temeré 10 millares de gente que pusieran sitio contra mí. No temeré a ninguna cosa porque tú estarás conmigo, Dios. Låt oss göra så som det står i vers 7. Jag fruktar ej för skara om många tusen som ansätter mig från alla sidor, för att vi har Gud med oss. Vayamos como este pequeño rey David, ¿verdad? Como este pequeño David, en el nombre de Jehová de los ejércitos. Låt oss gå likt David gick med Herren, i Herren Guds namn. Tengamos un corazón un corazón aceptado por el Señor. Låt oss ha ett hjärta som följer Gud. Que Dios nos respalde en nuestros caminos, hermano. Och att Gud tar och hjälper oss i allt det vi gör. Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigne er.